dagen. Här sitter jag på vårt kontor och nu ska vi göra en spännande grej här. Är det på mig? Jag filmar det där. Vi sitter här och ska göra en poddradiosändning till hemsidan. Och jag har börjat att skriva manus här. Ska du ha till hemsidan eller Facebook-sidan? Både och. Mm. Både och ska vara både Facebook och hemsidan. Ja, i alla fall sitter vi här då och så har Lennart fått uppgift att skriva ett manus. Hur går det? Ja, det går bra tycker jag. Vad har du skrivit? Det som inte, jag har skrivit Hannas replik här. Det som inte gick bra, det var faktiskt att få igång ett ljudkort för sig. Ljudkort. För att vi måste ha en strömadapter. Och sen måste vi ladda ett program. Och så hade vi två sådana ljudkort. Men det ena var bara kompatibelt med PC. Ah, det känns bara 1999. Ja, ståligt. Ja, det kanske 2003. Jag tappade min Mac idag i asfalten faktiskt. Men den höll. Det tyckte jag var fint. Men då säger vi så. Så ha det så bra bloggen. Hej då. Vill du säga hej då? Hej då.